Det är dags för ytterligare ett äventyr. För finns det något spel som Jason fullkomligt älskade när han var liten? Vad hette det spelet, Doris? Minecraften. Exakt, Jason sa inte Minecraft när han var liten. Han sa Minecraft, Minecraft. Även Katalea fullkomligt älskar Minecraft. Och därav, idag ska vi ta det hela till nästa nivå som vi alltid gör. Vad ska vi göra för någonting? Vi ska bygga ett Minecraft-hus in the real life. I verkliga livet, yes. Alltså. Jag kan säga så här. Vi har laddat upp med 100 stycken kartonger. Vi har tape. Vi har en sån här tape shoot-a-flöjt-hållare. Vi har spraylim. Och så för att göra det hela liksom ännu mer till next level så har vi ju varit i ett tryckeri och tryckt upp så det på riktigt kommer se ut som en Minecraft. Exakt, alltså det här kommer bli så sjukt fett. Och planen är då här inne, vi ska bygga upp ett stort hus. Vad ska vi ha inne till huset, Katalea? Prydnader. Ja. Säng. Säng måste vi ha. Och kanske ett kök. Ett kök. Ja, vi får helt enkelt se vad vi bygger. Men innan vi tar och rullar videon så vill jag bara säga att den här videon är i samarbete med Xbox Sverige och Telia Sverige. Xbox Game Pass Ultimate, som då är en galet simpel tjänst som helt enkelt samlar ihop alla spel på ett och samma ställe. De har ett bibliotek med över 100 stycken spel just nu och det läggs till nya spel hela tiden. Och sen spelar det ingen roll om du använder en konsol, en Android-telefon, en surfplatta eller varför inte en PC. Med det här Game Passet kan du helt enkelt ta med ditt gamande oavsett vart du är. Säg att du är i skogen, säg att du är i husvagnen, säg att du är i garderoben, i sängen eller varför inte i skolan. Shh. Så kan du helt enkelt ta med ditt gamande överallt. Och med tanke på att det finns över 100 stycken spel i detta Game Pass så finns det då med andra ord någonting för alla i hela familjen. Xbox Game Pass Ultimate kostar endast 135 kronor i månaden. Men skulle det vara så här att du kanske behöver ett nytt abonnemang till din telefon och därav väljer Telia, så har de just nu ett riktigt grymt erbjudande där du då helt enkelt får testa på detta Game Pass i 30 dagar helt gratis. Men vill du läsa mer om det, ta och spara in länken i beskrivningen, så tänker jag som så här. Vi går ut till barnen för nu ska vi bygga Minecraft-hus. Förlåt, ska jag berätta vad som hände när jag spelade? Ja, berätta för oss. För så var jag var på väg att gå in i mål. För att här var ett stup och här var jag med cykeln. För att sen så gasade jag och sen så trillade jag om från cykeln. Bara flög i mål bara så här. Wow, vilken inlevelse alltså. Vi testar ju då Xbox nya, den här kontrollen man kopplar upp med mobilen. Alltså shit, den var asnice. Den var ashäftig. Vi har ju då själva såklart Xbox Game Pass Ultimate och alltså det är sjukt smidigt. Kunna ta med, speciellt jag tycker det är som smidigast när vi liksom såhär kanske åker iväg, barna i bilen. Ja. Vi kanske gör saker som de tycker är tråkigt. Ja, men då tar man med sig mobilen så kan de sitta och game överallt liksom. Men vad är tanken då, Doran the Reacher? Ja, tanken är att vi ska bygga ihop till att börja med. Vi ska tejpa kartongen. Vi ska till förbannelse. Ja. Vill du tejpa eller vill du limma på? Jag limmar på. Okej, okay, yes. För det är jättekladdigt. Ja, det gör inget. Det här är så här spraylim. Fun. Jag lovar, det kommer komma överallt. Men jag tänker att ni alla får ta och hjälpa till. Det här ska bli ett fett hus. Vart ska vi bygga? Vart har vi med space liksom? Här. Arkitekten bestämmer. Där. Här. Vart här? Där. Där. Oh la la, Doran, tjusigt! Ja. Alltså det är lite jobb bakom det måste jag säga. Skoja aldrig, jag har bara gjort en. Jag tyckte det var så kul när du sprayade där. Jag garvar nyss på dig. För du, Doran skulle spraya på och så sprayade hon sig 3 centimeter bort ifrån där det skulle vara. Då skrattade jag ungefär som du ska krydda maten. Hälften är utanför kastrullen liksom. Ja, vad säger ni då, barna? Ska ni flytta hemifrån? Ska du flytta hemifrån? Prosit. Flytta in i vårat Minecraft-hus. Eller? Alltså jag måste säga att det varit sjukt fett ändå. Alltså jag tror det kommer se ännu coolare ut sen när allting liksom kommer ihop. Men alltså sjukt ballt.
Jag ser den! Den jäveln! Jag ser den! Kolla! Den där lilla, eller han är inte så liten längre, den där fågeljäken. Han börjar liksom har nästat här vid vårt kontor. Och så fort man går ut så attackerar morsan. Nu kommer den förhoppningsvis snart flyga iväg, men alltså morsan är helt galen. Så fort vi parkerar så sätter hon sig där uppe på stolpen och skiter ner på bilarna. Och så flyger hon vid huvudet. Asläskigt! Men Doran Dorito! Om det finns en sak vi kan ta och konstatera är att det är sjukt mycket lättare att bygga Minecraft i spel alltså. Vi har varit här i flera timmar då. Ni har tagit jättelång tid. Barnen, ni har inrett, ni har målat konst. Verkligen. Men tiden nu kommer för the grand reveal. Vi kör på en blur. Doran, räknar ni från tre? Tre, två, ett. Alltså den vart så sjukt. Det vart verkligen ett riktigt stort hus alltså. Hello, welcome to my home. Yes, ska du ge oss en liten room tour? You live, come here. Vad har du gjort för något? Oh, vad är det där för bilden som gång? Det var fan snygg. Jag kan säga att Dara vet inte om vad jag gjorde, men jag gjorde... Alltså om jag ska ligga här och sova i min Minecraft-säng så måste jag ha en love på dig. Hallå, vad är det för bild? Jag tog en bild från din Facebook och så gjorde jag lite pixelerande och så klippte jag ut den och så satte jag i hjärtan. Ska jag sova gott ikväll? Ja. Och därför du inte fick gå in innan. Jaha. Vad såg på datan? Vad är det där för något? Ja. Vad är det för hjärtan? Ja, men här har vi då själva sängen. Doran har gjort en liten fackla. Ja. Väldigt lik skulle jag säga. Ja, det skulle jag säga. Ja. Papperna tog slut lite så vi gjorde illusionen. Det ser ut som vi har täckt hela fast ja. Det har vi inte, vi fuskar lite. Ja. Men alltså det är ju tak. Här har vi byggt en liten taklampa. Det är ju liksom en liten studiolampa uppe i taket. Och sen här så har vi då barnens konst. Här har vi Kataleas konst, hon har ritat. Jasons konst som han har ritat. Här har vi en Jason. Galler för fönster så att inte... Vad heter de? Jason, vad heter de onda? Slender. Slenderman. Ja, Slenderman. Vi har galler på rutorna så att inte Slenderman kommer att ta oss. Det känns bra. Jason, vill du provliga sängen? Slenderman tar ju sönder fönstret. Gör de det? Ja. Hur gör vi då? Så vi inte ska komma in? Vi sätter galler runt hela. Istället. Galler runt hela. Du Katarina, den är inte så jättestabil. Jag tror kanske bäst om Jason testar för han är lite mer stuntmanaktig. Var försiktig bara. Vi ska testa om sängen funkar. Alltså det här är ingen säng. Testa! 1, 2, 3. Du kommer trilla i. Inte jag i alla fall, bara att jag... Bara mamma får nästan vara beredd om han skulle ramla. Kolla! Lägg upp fötterna! Och så sover vi. Och så vaknar vi igen när det är morgon igen. Alltså du, shit vad varmt det här inne. No joke alltså. Och så är det varmt ute också. Ja, det är typ 30 grader utomhus. Vad säger ni då barnen? Vi har byggt vårt alldeles egna riktiga Minecraft-hus. För jag vill testa den fast han tog sönder den. Ja, jag tror inte riktigt den håller. Vad tycker du om den fina bilden jag gjort på mamma då? No comment. Jag tycker den var fin. Ja, det var lite gullig. Här är spa. Det är själva badgaret. Här kan man få lite gurkor. Ja, men det var fint. Och så en liten fackla som sagt. Alltså, så här, mysigt. Och det är så här sjukt. Vem tusan bygger Minecraft i det verkliga livet liksom? Let's fix. Vi gör det. Så mår du bra. Gå ner och smasha tummen av knappen om vi ska bygga fler såna här sjuka saker. Och ni vill verkligen inte missa det så gå ner och prenumerera. Och glöm inte heller bort spana in Xbox Game Pass Ultimate. Alltså sjukt smidigt kunna spela vart man än är. Finns någonting för alla i hela familjen. Spelen fylls på hela tiden. Finns över 100 stycken inne just nu. Och det finns även en sjukt grym kontroll man kan köpa till. Ja. Och för er som har Xbox hemma så går det faktiskt koppla sin Xbox-kontroll till mobilen. Och skulle du vilja spana in mer angående abonnemang med Telia, länk i beskrivningen. Så vi ser vad då för någonting Doran Dorito. Toodaloo. God natt. Hej då. God natt. Nej men hallå, du ska in i huset. God natt. God natt.